digitaliseringen är en av de största samhällsförändringarna någonsin. Och den digitala utvecklingen och allt som påverkas av den sker blixtsnabbt. För att hantera utmaningarna kring klimatet, växande städer och bostadsbrist och på samma gång behålla konkurrenskraft behöver vi inom svensk samhällsbyggnad förändra vårt sätt att arbeta. Vi måste utnyttja digitaliseringen som drivkraft till förändring. Och vi måste göra det nu. Smart Build Environment är ett av Sveriges strategiska innovationsprogram och en unik och långsiktig satsning för att vi ska utveckla ett snabbare, billigare och mer hållbart samhällsbyggande. Idag känns det som vi ofta börjar om i varje steg av byggprocessen och i varje byggprojekt. Vi behöver ta fram digitala system och ett gemensamt språk som i sin tur gör att vi kan arbeta smartare och mer effektivt. Att få bort allt dubbelarbete kring planarbete och bygglov med hjälp av standardiserade digitala processer är en av våra stora utmaningar. Att utveckla objektbaserade digitala modeller är ett annat exempel på hur vi kan förvalta, planera och bygga både klokare och mer kreativt. Och då finns till exempel det här fönstret och alla andra delar i ett byggprojekt som digitala objekt laddade med faktiska egenskaper. Och då kan vi redan från början jämföra hundratals alternativ för att hitta de bästa lösningarna. För att skapa ett hållbart samhällsbyggande måste vi dessutom ha ett livscykelperspektiv. Vi behöver minska resursåtgången när vi producerar. Vi behöver kunna bygga flexibelt och långsiktigt. Samtidigt. Och sist men inte minst behöver vi kunna ta hand om allt på ett bra sätt när vi slutligen river. Genom att digitalisera och strukturera miljödata kan vi uppnå detta. Smart Built Environment är den största satsningen någonsin på digitalisering inom svenskt samhällsbyggande. Och vi vill absolut ha fler företag, forskare och andra med oss på resan. För nu gäller det att vara med.